What can I do for you? Daboo! Farewell. Be safe. Glory to the Hall. What you want? Stay away from me. Take a quest. Ingen aning. Ska se vad det var. Cleave 1600, flesh rot, flesh rot, melee flesh rot. Det var någon flesh rot som var uppstackat som fan. Ännu en som ska tanka. Protection paladin. Jävla idiot. You.
ska ha något skit här tror jag. Använda den kloffen. Jag kör inga sådana CP-puls nu. Kör det så lugnt som möjligt. För det är mycket casters.
något skit här nere och sen ska vi lyssna på Lich King. Back in Drak'Tharon now. Trycker på den jävla summon. Ja. You done well, man. Enduring mojo. Jag har bara en eller två enduring mojo. Jag tror vi får vänta så blir den komplett. For your efforts, you be getting the greatest of rewards. Revelation. Han bara sprang runt och bar på någon random gravsten liksom. Master, my mission be complete. With the help of these mortals, this region be cleansed of all who oppose us. You have done well, Drak'Tharon. Betrayal of the Drakari Empire has borne me a new army. Your army. Arise and accept my gift. Charge you now with the cleansing of zul'drak, Drak'Tharon. As you wish, master. Fail me and it shall be your undoing. Succeed and even greater power shall be yours. Nej, jag bara tryckte power convert. Destroys technological terror construct. Aldrig använt den. I be needing worthy underlings in zul'drak, man. Ones ready to wield real power. You see for yourself now. The Lich King be generous to them who obey. Oh my god, såhär. Ska vi slänga ut den mest såna här irriterande grejen. You be careful. Spirits be with you, man. Nu tror jag slängde ut precis framför bossen, gubben. What be on your mind? Blev ut såhär fuckad ljusbild då. Slängde ut en incense. Speak, friend. Åh, så tog jag en liv då. For the horde.